Hej på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag tänkte jag testa något nytt. Jag tänkte nämligen gå igenom lite privata bilder ur mitt kameraalbum tillsammans med er. Och då snackar vi liksom inte så här fina redigerade Instagram-bilder som ni redan har sett förut. Nej, vi snackar liksom bilder som ni inte har sett förut och som ni kanske egentligen inte borde se heller. Vi får se, det kan vara en skitdålig idé. Det kanske bara blir underhållande för mig eftersom det är mina bilder. Men jag vet inte, folk brukar ju liksom tycka att det är kul när mina privata bilder läcker. Så att vi provar. Alltså jag har så mycket skit i den här telefonen, jag tror inte riktigt ni förstår. Vill ni veta exakt? Ni bara nej, men jo det vill ni. Jag har exakt 54 595 bilder och 2865 videor. Uff. Ja, det är väl bara att vi kör igång då. Okej, det här är så jäkla kul. Det är väl inte så här jätteprivat, men det är bara helt fantastiskt roligt. Och det är så typiskt min pappa. Ni kanske minns att jag var i Dubai nyligen med min mamma och pappa. Och om ni har sett mina vloggar därifrån så vet ni också att vi spenderade en av dagarna i öknen. Och väl i öknen så bestämde sig jag och min kära far för att vi skulle hyra fyrhjulingar och bara köra runt i öknen. Och det var så jäkla coolt. Så jag bad min pappa att ta lite bilder på mig samtidigt som jag körde liksom, för att det var liksom mitt i solnedgången och det var bara helt fint. Ja, vill ni se resultatet? Alltså jag förstår inte. Då har den här jäveln alltså åkt och fotat sig själv exakt hela åkturen. Alltså hur kan man inte märka en sån sak? Det finns alltså inte en enda bild på mig. Tack som fan, pappa. Men okej, nu har vi alltså fått en lugn start här med fina Jonas Ahlborg. Men nu ni. Alltså nej. Jag vet typ inte om jag kan visa det här. Jag får typ censurera videon lite. Alltså hur mycket har jag berättat om min 18-årsfest egentligen? Jag vet typ inte, jag har glömt. Men jag styrde i alla fall ihop en hemmafest när jag fyllde 18 förra året. Eller nej, förra året blir det. Ja, jag fyllde fan 20 i år. Okej, jag fyllde 18 2017, ja. Jag hade hemmafest. Och den slutade helt åt helvete kan man väl säga. Vi fick ringa ambulans där i slutet av kvällen. Och varför vi fick ringa ambulans, det var för att det var en snubbe som hade däckat och han hade även skitit ner sig. Han hade skitit ner sig i mitt rum. Nej, alltså det här är den äckligaste videon jag har i min telefon. Men alltså allt gick bra till slut med honom, som tur var. Han fick ju bara världens snefylla. Men som ni kanske förstår så kunde inte jag sova hemma den här natten. Så jag fick ta in på hotell med bland annat Victor Lexell och Frida och Jennifer. Och jag tror även det var här typ romansryktena mellan mig och Victor tog fart. Men ingen visste ju liksom att anledningen till varför vi delade hotellrum var för att mitt hus var nerbajsat. Men nu vet ni. Det här är fan en av mina favoriter och sånt här är så jäkla typiskt. Det är alltså en tjej som har twittrat: kan man inte bara radera Lin Ahlborg från världen? Men sen, nej, då följer hon mig. Alltså va? Va? Fina gumman, alltså ett steg i rätt riktning hade ju varit att bara avfölja mig. Jag har faktiskt blivit ashet på att avfölja folk och jag mår så jävla bra av det. Alltså så fort någon jag följer typ ger mig dålig energi eller ger mig lite ångest eller bara inte tillför något i mitt liv helt enkelt, ja då avföljer jag. Och det ska inte behöva vara en stor grej. Alltså man sitter ju verkligen på exakt all kontroll själv över vad som ska komma upp i ens flöde. Vad fan, använd det. Följ bara folk ni verkligen vill följa och mår bra av att följa. Jag är inte som Josefin och följer någon som ni egentligen bara vill radera. Vad fan skrev hon? Radera från världen. Åh nej, okej. Det här är inte ett av mina stoltaste ögonblick ur min skolgång. Det här är alltså bild på en inlämning som jag fick tillbaka.
Och den röda texten på pappret visar alltså plagiat. Det vill säga sånt som jag har kopierat. Alltså jag förstår inte hur man kan vara så här dålig på att kopiera. Alltså det är så här, i början har det typ gått bra. Men sen ser det bara ut som att jag har gett upp och klickat copy-paste. Alltså hur fan tänkte jag då? Vad fan står det ens? Ja, jag vet inte. Det är inte jag som har skrivit uppenbarligen. Okej, den här videon fick jag alltså skicka till mig i Insta-DM igår. Och jag känner bara att jag måste dela med mig av det här. Och alltså, nej, jag säger inget mer. Ni får bara kolla. Alltså, va? Okej, först och främst, tack men nej, tack. Men... jättefin video, tack. Alltså, tack. Okej, den här bilden tror jag att jag har sparat från typ Twitter. Det är alltså inte jag som sitter i den där bilen. Fast jag hade ju kunnat vara det. Jag ska berätta varför. Jag tror inte jag har berättat det. Men jag kuggade ju min uppkörning ett antal gånger. Vi snackar liksom inte en gång, vi snackar inte två, vi snackar inte tre. Vi snackar fyra härliga gånger. Så det var väl runt tredje kuggningen där någon gång som jag sparade den här bilden och kunde relatera lite väl hårt. Nej men fan vad frustrerande det var för mig att ta det där jävla körkortet alltså. Och jag blev kuggad på så jäkla skeva grejer hela tiden. Alltså jag minns en gång, då var det för att jag inte fick på vindrutetorkaren. Man bara snälla, det regnade inte ens. Och en annan gång, då var det för att jag inte kunde backa runt ett fucking hörn. Man bara, jag har haft körkort i över ett år nu, jag har aldrig backat runt ett fucking hörn. Och inte nog med det så var det samma jävla kärring som kuggade mig varje gång också. Alltså ett tag så kände jag liksom att det första jag ska göra när jag får det här jävla körkortet, det är att köra över henne. Ja, det här är från Åreresan som vi var på nyligen, typ i december. Fuck är han? Alltså hör ni mig, jag bara, men fuck är han? Alltså jag vet inte, jag rullade in någon gång där vid 10 på morgonen, jag vet inte vad jag hade varit ute på. Går in till min säng och så ligger en av mina tjejkompisar där med en snubbe. Och jag vet än idag inte vem fan det här var, men jag unnar henne det alla dagar i veckan. Här har jag fotat av någon artikel som jag tydligen tyckte var asrolig. Look at me making sex jokes när jag var typ 12. Var ju absolut 100% oskuld när jag tog den här bilden. Den här bilden är också lite sjuk om man tänker efter. Men också väldigt vacker skulle jag säga. Det är liksom sushi och en halvnaken man. Det blir liksom inte bättre än så. Men det här är alltså en bild från ett event som Hanna Licious hade, typ i somras. Och då blev vi bjudna på massa sushi från Kasai, skitgott. Men lilla twisten var ju då att maten blev serverad så här. Så där gick vi med våra pinnar och plockade det vi ville ha från hans kropp. Jag minns ju typ att jag plockade ingefära på hans pung. Men det var liksom jättegott ändå alltså. Okej, och nej. Ja, den här bilden är ju alltså från ett hockeyomklädningsrum. Ja, finaste stället på jorden. Och jag träffade ju alltså en kille i det här laget någon gång. Och det tyckte ju resten av laget var så jävla roligt tydligen. Så skulle väl de pranka eller något, inte vet jag. Pranksters hela bunten. Så då satte de upp en lapp vid hans plats som det stod kär i en kändis på. Och då är kändisen jag då, antar jag. Nej men skithöntigt, alltså det skulle alltid vara någon dryg jävel i skolan typ som bara åh, YouTube-kändis, man bara uff, nej, det här har nog inte heller berättat. Fan, jag spiller lite i den här videon alltså. Okej, men jag har alltså backat in i en bil. Jag vet typ inte om det syns så bra på den här bilden, men det syntes tyvärr ganska bra i verkligheten. Fronten var ju för fan vecklad ut och in typ. Jag måste ju försvara mig lite. Okej, det var någon gång förra vintern. Jag skulle in på ICA och handla med en kompis. Men alltså det snöade satan den här dagen. Det var verkligen så här storm och oväder. Men ja, jag och min kompis går in på ICA, gör det vi ska. Går tillbaka in i bilen, jag backar ut och ja. Alltså jag vet inte, bilen kan liksom inte ha stått där när vi gick in. Så jag hade liksom inte registrerat att den stod där nu. Räcker det som ursäkt eller? Nej men som jag sa så snöade det väldigt mycket den här dagen. Så när jag skulle backa ut så var liksom backkameran på bilen täckt. Men jag tänkte liksom, äsch vad fan, det här löser jag ändå. För jag är också väldigt bortskämd med backsensorer. Så oavsett om backkameran på bilen är lite suddig så brukar det liksom alltid pipa när man närmar sig någonting. Men den här dagen så måste ju backsensorerna också ha varit täckta av någonting. För att inte fan pepte.
Ja, men sen fick jag stå där och vänta på snubben som var inne på ICA och handla. Han kom ut, jag bara, hej hej, jag har backat in i din bil. Han bara, ja, jag ser det. Ja, okej. Okay. Det här var alltså när jag hade sovit hos en kompis i Stockholm. Det var när jag fortfarande bodde i Gävle. Så skulle jag till Stockholm över natten och sova hos en kompis. Alltså alla fattar ju att det är en kille, så jag kan lika gärna säga det. Ja, jag skulle sova hos en kille. Och så hade jag ju tydligen parkerat lite tokigt. Så att jag möts av den här lappen på morgonen. Här står jag, en jävla egotrippad idiot, och blockerar infarten. Ha en riktigt förjävlig dag, din dumma fan. Tack detsamma, fina fina du. Alltså jag skrattade verkligen hela vägen hem från Stockholm till Gävle när jag hade läst den här lappen. Kul. Åh, mina favoritkillar. Jag skojar, jag har absolut ingen aning om vilka de här killarna är. Men ser ni, de har för fan skrivit mitt namn på deras t-shirts. Hur fint? Det här var så innan en festival som jag gick på typ 2016. Jag tror det var den första festivalen jag var på. Typ Weekend Festival. Och jag träffade faktiskt de här killarna där. Jag vet dock inte varför de hypade mig, för jag var liksom skitful 2016. Men det var jävligt fint av dem. Uff, jag får typ ont av att kolla på den här bilden. Som ni kanske vet så har jag fyllt läpparna. Och en av gångerna, det här är något som man får underhålla om man liksom vill att det ska stannas, får man göra det typ en gång i halvåret. I alla fall, en av gångerna så blev jag så här blå. Alltså ni ser, jag är typ blå i hela käften. Ja, nej, jag vet inte. Eller jo, det vet jag ju. Jag har ju en teori. Det finns vissa saker de avråder en att göra dagarna innan man ska fylla läpparna. De vill typ att man ska undvika saker som är blodförtunnande, för att det gör att man lättare får blåmärken. Så typ alkohol och Ipren. Så det kan ju ha råkat slinka ner lite alkohol och även en eller två Ipren dagen efter för att bota bakfyllan. Så det var väl därför jag blev extra blå den här gången. Det är ju inget som är farligt, alltså det är blåmärket, det går bort, men det ser ju liksom för jävligt ut. Här har jag tydligen tagit en fanbild med Lamix, vad heter han? Jag vet inte om jag typ tvingade honom, för att han ser ju liksom inte skitglad ut. Men fin bild, tycker jag. Det här är alltså en bild från Rådos. Ni kanske minns att jag var där med typ 16 tjejer en sommar för typ 2 år sedan. Och vi hängde på bargatan så här dag in och dag ut. Och där var det tydligen trendigt att ta sån här lustgas. Ni vet när man suger in någonting ur en ballong och så typ försvinner alla hjärnceller i några sekunder. Det gjorde vi. Skit dåligt, jättetöntigt. Don't recommend, recommend. Alltså vad är lustgas ens? Får man inte det när man typ föder barn? Åh nej, det här är inte ens kul. Det här är typ obehagligt. Ni kanske har följt Isabella Löwengrip och läst att hon har haft fett mycket problem med en stalker. Asvidrigt verkligen. Alltså, jo. Och så går jag in på svenska youtubers i vanlig ordning en morgon typ. Och så läser jag att han, alltså Isabella Löwengrip stalker, följer mig på Instagram. Varför i helvete då? Och det är inte direkt så att han följer så här 4000 pers och jag är en utav dem. Nej, han följer 28 stycken och jag är en utav dem. Alltså fy fan. Det behöver inte betyda någonting, men det är liksom lite otäckt. Men Isabellas livvakt, eller vad han nu är, han har hand om hennes säkerhet tror jag, Magnus typ. Han kontaktade faktiskt mig och frågade om jag hade haft problem med honom. Och det har jag ju inte, som tur är. Men det kändes typ tryggt att han hörde av sig, jag vet inte. Åh nej, helt kränkt blev jag här. Kommer ni ihåg Margaux serie hon hade som hette Partitempen, när hon intervjuade alla partiledare? I ett av de avsnitten så frågade hon Stefan Löfven om han visste vem jag var. Vet du vem Linn Ahlborg är? Dessvärre inte, nej. Dessvärre inte, nej, nej. Fan! Arg, ledsen, besviken. Nej, jag skojar. Jag har full förståelse för att Stefan Löfven har andra saker att prioritera framför mina mukbangs. Det här är ju också lite kul. Ni kanske vet att det bor fett mycket svenskar i Marbella. Inklusive jag och min familj ibland. Vi har ju lägenhet där. Och då kan det ju vara nice att ha andra svenskar att prata med och fråga om saker som typ bra restauranger, öppettider, telefonnummer, inte fan jag. Så då finns det en grupp på Facebook som jag tror är ganska stor som heter Svenskar i Marbella. Och då gick hela min familj och jag med i den gruppen. Vi började scrolla och såg att alla var så trevliga och snälla och hjälpte varandra. Så jag samlade modet och skickade in mitt första inlägg. Vart festar man?
För jag ville liksom genuint veta, för att jag skulle vara där typ en hel sommar och ha kul med mina kompisar. Men nej, då blev jag fucking borttagen ur gruppen. De bannade mig. För att jag frågade vart man festa. Alltså ursäkta, men vilka jävla party poopers. Jag var liksom medlem i den här gruppen i 3,5 sekund. Nej, alltså jag är fortfarande helt ledsen. Det var liksom en 100% seriös fråga. Sista då. Här har ni alltså två bilder. Två sneak peeks kan man säga. På min alldeles egna lägenhet som jag har köpt i Stockholm. Alltså hur fin är den inte? Kolla den här terrassen. Alltså fattar ni hur mycket förfeste jag ska ha på den här balkongen i sommar? Jag är fortfarande så stolt att jag har köpt min alldeles egna lägenhet i Stockholm. Och jag vill bara flytta in nu så att jag verkligen kan greppa det. Oh. Men hörni, det var allt jag tänkte bjuda på idag. Skriv gärna om ni tyckte att det här var en bra idé. Ni får också gärna skriva om ni tyckte att det var en skitdålig idé, så gör det aldrig igen. Men annars får ni ha det så jävla bra. Nu ska jag springa iväg på ett möte med Universal Music. Jag vet inte vad de vill ha mig till, men jag ska absolut gå dit och höra. Men annars får ni ha det så jävla bra, så hörs vi i nästa video. Puss!